Okej. Lock. Öppna locket. Jag ska öppna roggen här. Sleep or dream. Ska få din... Full of wounds. Yes. Du blastar. Han dör typ. Ja. Petter, det är jävligt lågt. Jag börjar coila. Jag missar blind. Jag push back on spellan typ. Åh, var så mycket stryk! Han dör. What? Alltså jag rådde han inte på...